34. Jajamän! Hoho! Två diva över mäcken. Oj, oj. Tjena noobs och välkomna till Tapes spelar. Idag så lirar vi lite Overwatch och klockan är inte mycket, klockan är tidigt. Jag gillar att köra lite McCree här alltså. Jag tänkte faktiskt lira lite Overwatch, snacka lite mer. Jag vet att det är många som gillar post-commentaries också, men jag gillar att spela in saker. Jag tycker jag måste verkligen säga en sak. Tack alla som verkligen likar alla jäkla videos som dyker upp. Det är ju många som verkligen gillar Overwatch. Jag vill ju kunna bredda mig, det är därför jag har en plan om att lägga upp lite olika grejer. Nu kör vi lite McCree här, jag precis bara slå igång. Och det kommer nog vara rätt bra. Så inte alla som vet det här ännu, men det är ju att jag faktiskt har en svensk YouTube-sida som heter Tape Spelar också. Som ni skulle faktiskt få. Jag skulle vara ärad om ni skulle vilja dra en like på Facebook-sidan också. Om ni har Facebook. Det är inte alla som har Facebook. Vissa har ju liksom gått så här anti-Facebook. Liksom. Inte alla. Alltså typ så här. Jag menar mina föräldrar har Facebook också. Det är kul. Jag såg typ någon gammal video av Hasselnötten. Och så han, eller jag visade kanske i en video när han höll på ranta. Jag kommer ihåg det här Hate Monday han körde. Det är ju sjukt, även fast man inte har tittat så mycket på... jag har inte varit liksom... Så mycket som jag är inne i den svenska communityn har jag aldrig varit som jag är nu. Men jag har ju ändå koll på de flesta alltså. Det går ganska bra här, jag har inte liksom dött ännu. Men varför inte mig? Den här Pharaon har ju inte mycket att säga till om. Så har jag ändå alltid haft koll. Det är ju kul där med... Ni som hängde med på Splay Gaming när vi körde typ Noobsters. Det är fortfarande bland det roligaste jag har haft när vi spelar in det. Ah, ja, jag lyckades i alla fall dubbel HS-an. Jag har ju High Noon. High Noon är ju lite bättre nu när han har blivit... McCree har fått en boost. Men alltså, jag tycker våra team spelar helt bizarrt bra. Det här är ju på mitt smurf... Eller mitt smurfkonto, mitt alt-konto då. Som är 3700 i rank. Tycker jag spelade igår också lite och det var så jävligt svårt att vinna alltså. Och hej, du ska få smaka en kula i artikel. Måste få lite heals. It's nej! Oj, oj, oj. Ap-mode. Jag såg ju... Alltså, det, jag såg en video i typ igår på Reddit som sa så här... Men... Huvudet på apan är buggat. Jag bara, nej, så är det verkligen det. Men... Nu när jag har sett det själv, first-handed så där. Så är det ju det! Okej, alltså... Det är skitsvårt alltså när han bara flashar den här i fart. Sjukt svårt alltså att... jag såg inte ens han. Alltså fan, mitt team äger ju, de är ju grymma. Äntligen! Ja, kommer in och dessar eller? LOL! Ja, det var en snabb runda, lite skitsnack där. Men kom ihåg att kolla in Facebooken också. Det är många som undrar vad Planet Odd är också. Det är ju en ny e-sportorganisation som jag har varit med i typ 2 månader nu. Som har ett CS-lag, har ett Hearthstone-gäng och CS-laget är ju ett tjejlag. Som är typ bland de roligaste att hänga med som jag hade på när vi hängde på DreamHack. Och så sen har vi ett Dota-lag som jag... Det är så jäkla synd att jag tror inte de klarar sig in i till det här The International som en Dota-turnering. Alltså det blir så jäkla coolt att få åka till Seattle och titta på Dota någon gång. Alltså kolla på, alltså det är ju typ 30 000 pers i...
Det är typ 30 000 pers i publiken och så är det en miljon typ som tittar på i alla fall finalen då. Sjukt att jag ändå fick ut den här ur mäcken. Det var faktiskt väldigt, väldigt bra. Okej. Okay. Vi ska fokusera här. Kom igen nu laget! Woho! Nu kör vi! Jag har inte ens guldmedaljer i Elims alltså. Det är ju någon som verkligen äger. Fairlaw? Mercy Law? Fairlaw on the right? Kom igen nu! Jajamän! Hoho! Får diva ur mäcken. Oj. Nu får vi skärpa oss. Man fan fick 40% alltså. McCree med guldvapen. Alltså jag är så besviken att jag inte... Jag vill inte köpa några lådor på det här kontot. Men jag bestämde mig ändå att köpa typ... eller att jag har ju det på mitt mainkonto så att... Fan, han kan inte ha varit... Fan. Åh. Fairs one? Ja. Fan att jag inte träffade Fairn, att jag inte hade rullat så bara. Sen efter idag när jag har spelat in lite så tror jag att jag ska streama. Jag testade ju att köra en svensk screen på Overwatch och det var magiskt alltså. Det var magiskt. Det var ju några legender sen när vi spelade... Don't forget the point. När vi spelade sån här... vad fan heter det? Mystery Heroes med tittare. Och det var typ... Typ bland det roligaste jag gjort. För det var några i den här matchen. Det var så jävla kul att få snacka med... Så jävla kul att få snacka med tittare. Och det är typ så här... Jag tror att när man gör YouTube får man räkna med en viss del, alltså folk som alltid, spelar ingen roll vad du gör, så kommer alltid finnas ett gäng eller någon som tittar som kommer vara taskig eller kommer vara liksom dum mot dig, men jag tror fan, alltså jag tror inte jag har sett en enda elak kommentar på min kanal. Och det är så jag vill fortsätta ha det. Jag tänker inte liksom starta någon speciell drama eller något sånt där så att ni skulle behöva bli arga på mig eller sånt, men alltså det går bra för T-Bag Boy. Aj. Oj vad hon flyger. Oj. Ja. Jag vill bara ha love på min kanal alltså. Jag funderar på om jag ska flytta Planet Odd-loggan ner så att ni kan se min frilla alltså. Eller om det gör så himla mycket egentligen. Ser jag lite trött ut eller? Alltså jag ber om ursäkt om man ser trött ut. Men vad fan. Vill ni ha facecam så får ni väl leva med en trött tapes. Tapescam. Sen en till grej som är jävligt... En grej som jag verkligen är så nöjd med nu, det är typ hur... Är ju hur skönt det är att ha... En annan grej som är så himla härligt just nu på sommaren, det är typ att jag kommit igång med min träning. Jag har haft lite problem, jag har ju en sjukdom som heter Morbus Crohns, som är en kronisk tarmsjukdom. Tarmsjukdom, ja. Vad fan bytte vi till Symmetra för? Som har varit lite problematiskt de senaste liksom. Oj. Aim practice med tapes. Alltså deras diva är sämst. För jag fattar inte, hon bara rushar in och bara gör, alltså hon gör ingenting vettigt. Det är att min träning i alla fall kommit igång igen och det är typ den härligaste känslan när jag kan gå på gymmet och bara känna mig strong. Laddade upp en
en video på Instagram också. Jag kommer nog bara köra liksom Instagram på en jag kommer inte ha liksom en svensk Instagram, för det, alltså det står så lite, det är liksom samma jag bild, det är bara jag, det är inte så att det är någon skillnad bara för att det är. Oj, han är ett uppe. Dumskalle. Fan vad dum. alltså du kommer ihåg när den här videon jag gjorde när man skulle träna aimet. Jag har inte gjort det ännu idag. Jag brukar faktiskt göra det, men idag har jag inte idats alltså. Woho! Okej, okay, nu ska jag ha ett konto upp till Grandmaster igen. Så att ni ska få Grandmaster gameplay. Jag lovar, det är faktiskt mitt mål idag. Efter jag har dragit på gymmet så tänkte jag att jag kör det alltså. Dra lite. Dra några videos ut på morgonen. Åh jävlar. Tur att som fan att vi har chill igen just nu alltså. Ska du flyga upp eller? Jag visste det. Pass into the hours. Nej! Fair one! I'm on it. Get the mercy first. Yeah, so they're both on the right. Nu vart det fan intensivt gameplay alltså. Har ni märkt det? Alltså jag är AFK. Det var inte mitt fel att vi... Fan, vilket bra lag! Vilket bra start på dagen! Ja! Yeah! Börja dagen med tapes. Resten av dagen blir en fröjd. Makrill, guldvapen. Ska dra på gymmet sen. Få play of the game. Ja! Yeah! Nu kör vi. Bra jobbat. Dra en like om ni gillar videon. Och skriv en kommentar om ni är någon speciell gubbe eller något jag ska spela alltså. Och jag hoppas att ni... Så det här var mysigt. Det var fan bra. Hade jag fått annan där bak också. Hade varit magiskt. Jajamän. Jajamän. Vad ska man säga? Bra skit.